annars då, utspel under SE-dagen och reaktioner i medier och annat. Det pratades ju en hel del om nazistavslöjandena igår. Vi pratade om det även i programmet igår. Att de hade en svettig dag helt enkelt, SD. Och Jimmy svarade på just det här i Expressen-båset med vår favorit Niklas Svensson. Så här såg det ut, där stod de precis innan sändning. Och då Niklas Svensson, han frågade liksom om dagens avslöjanden. Så här, varför har partiet så många uteslutningar av medlemmar? Då efter liksom avslöjanden om nazism och liknande. Och som svarade, har man sådana sympatier har man inget i vårt parti att göra. Vad tycker ni hade varit en rimlig följdfråga till Åkesson om det? Varför tror ni att det är så många nazister i just era parti? Mm. Och är det en slump eftersom ni har så nazistiskt ursprung? Ja, det kanske hade varit en bra följdfråga. Hur kommer det sig, Åkesson, då? Tror du att så många vill vara med i ett parti om de nu inte är liksom nazister? Men de visar sig vara det ändå. Jo, följdfrågan kan säga var ingen alls på Niklas Svensson. Han gick snabbt vidare till snabba frågor om Almedalen. Var hela det på kvällarna och dylikt.